Tack så mycket. Jättekul att få vara här. Det var ett tag sedan, men jag har faktiskt bott nästan på den här gatan. Om man fortsätter bara till nästa kvarter så borde jag på Frickagatan ett halvår när jag pluggar här i Göteborg. Jag har bott i Biskopsgården och Olofshöjd också här. Där jag faktiskt blev på riktigt aktiv i den här stan. Ja, så är det väldigt speciellt för mig att åka hit en lördag. Jag bor numera i Haninge, söder om Stockholm. Och pendlar då givetvis till Bryssel och Strasbourg. I Europaparlamentet där jag har suttit i sedan 2004, jag blev invald tack vare er och era föregångare får man väl säga. Genom SSU och studentförbundet blev jag inkryssad 2004. Och sedan dess har jag fått möjlighet att sitta där och jobba mest med klimat- och miljöfrågor. Men också med utvecklingsbistånd. Där jag är ersättare i det utskottet som sysslar med det. Och sen nu i somras är jag också med i den delegation som har kontakter med Palestina från Europaparlamentets sida. Det är väldigt spännande såklart. Vad ska jag säga mer så inledningsvis? Får det räcka? Jag ska prata ganska grundläggande i början om hur, liksom, om FN och sen så kommer vi lite mer på hur EUs roll i FN är. För EU är ju inte någon ersättande organisation till FN utan ja, kommer in på det. En regional organisation som verkar i FNs anda. Ser ni här. Och jag tänker också prata lite specifikt om Libyen, Palestina, Västsahara och miljö- och klimatfrågorna i FN-systemet. För FN-systemet handlar inte bara om konflikter där det ingår våld och så, utan det innehåller också väldigt mycket miljöarbete och klimatarbete, för att inte tala om biståndsarbete som vi också ska komma in på. Kan få lite hjälp här också, så vi springer fram och tillbaka. Ni kanske redan känner till allt det här, men vi börjar ändå här så att vi har en gemensam grund. Varför finns Förenta Nationerna? Bildades ju efter andra världskriget och präglas därför väldigt mycket av hur andra världskriget såg ut, eller rättare sagt hur världen såg ut efter andra världskriget. Det ser man ju framförallt på det största syftet med FN, att bevara fred och säkerhet. Om man genomgår ett krig så finns det förstås inget viktigare än att undvika krig. Därför att har man krig eller blodiga konflikter så ja, då försvinner alla andra frågor från dagordningen. Därför att då gäller det att överleva. FN har fler syften än så. Det handlar om att skapa goda relationer mellan stater. Alltså helt enkelt ha ett forum där man möts och pratas med varandra även om man är oense om i princip allting. Man ska förbättra levnadsstandarden och främja mänskliga rättigheter och friheter. Det handlar ju väldigt mycket om biståndet som sker i FNs regi. Och man ska samordna världens stater. Det viktigaste är givetvis fortfarande att bevara fred och säkerhet, och de skäl jag precis sa. Att man, ja, stater kan vara medlemmar i FN, idag har vi 193 stater i FN. Och det här härliga med generalförsamlingen, att alla länder där har en röst. Alla länders röst är lika mycket värd. Sen har vi då ett säkerhetsråd som då präglas väldigt mycket av här att FN bildades efter andra världskriget, därför att där sitter ju vinnarstaterna efter andra världskriget. 15 medlemmar med 5 har veto och speciella såklart. Kina, Ryssland, som ses ut och säger rätt här, USA, Storbritannien, Frankrike. Och säkerhetsrådets beslut är ju bindande för medlemmarna. Det är den enda, kan man säga, bindande delen. När generalförsamlingen tar ett beslut så kan det ju spela en väldigt stor politisk betydelse. Men det blir egentligen att man kan aldrig tvinga ett annat land att agera utifrån det som man kan när säkerhetsrådet tar beslut. FNs generalsekreterare känner ni igen, Ban Ki-moon. Han sitter väl i alla fall ibland på sitt kontor i New York. Han reser väl runt mycket i världen också. Men jag vill i alla fall betona det här att även om FN har sitt huvudkontor i New York så är det ju väl det som det arbete som FN gör, det bedrivs ju hela tiden runt om i världen av ett antal olika
är organ som ibland inte bara har FN som huvudman heller, utan är samarbeten mellan en rad olika organisationer och länder. Till exempel WHO tänker man inte alltid på att ha med FN att göra. UNHCR har sig på namnet att det är en FN-organisation, men ja, spelar en väldigt stor roll i världen. Och FN har just nu 15 fredsbevarande operationer, så det är också en väldigt viktig del av arbetet, som ni minns. Fred och säkerhet är det viktigaste för FN.